Hej och välkomna till avsnitt 205. Jag får be om ursäkt för min röst. Jag har haft någon form av influensa och det har satt sig på stämbanden. Så är jag lite hes. Men jag hoppas ni ändå hör vad jag säger. Vi tittar vidare på Försvarsmakten. Och jag tänker spela in det här för det är många som hör av sig och frågar vad jag tar vägen. När det tar så här många dagar mellan mina avsnitt. Men jag har legat med feber och inte orkat göra något. Men det har ändå kommit in svar från Försvarsmakten så vi ska titta på det. Här ser ni ett svar som jag får den 4 juni. Hej! Försvarsmaktens högkvarter har med anledning av din begäran om att få ta del av en allmän handling kopior av materialet klart för utlämnande. Och jag orkar inte läsa allting, men det handlar alltså om att de har 71 dokument som jag kan få ta del av om jag åker in till stan då, till Lidingövägen 24. Jag svarar då så här. Och jag svarar samma dag, den 4 juni 2024. Hej, nu har jag inte begärt att få ta del av några allmänna handlingar eftersom både min pappa och den militära händelsen inte är några allmänna handlingar. Och så frågar jag då om de här 71 sidorna bara handlar om allmänna handlingar. Det har jag ju ingen glädje av så att säga. Vad gäller handlingarna? Gäller handlingarna min pappa? Antingen som Dan Myrberg eller som hans kvalificerade skyddsidentitet. Får jag veta vilken kvalificerad skyddsidentitet min pappa hade? Om min pappa i hans nya kvalificerade skyddsidentitet numera är död. Så får jag ta del av vad min pappa hette i så fall och vilket personnummer han har fått. Kan jag även få veta var han är begravd. Skulle även bli tacksam om jag kunde få ett telefonnummer till Charlotta som antagligen även hon har bytt namn. Då kunde jag ju ringa till henne direkt. Det hade varit super. Kan jag kanske ansöka om att få veta vilken kvalificerad skyddsidentitet min pappa fick. Det vill säga om den kvalificerade identiteten är död. Vart skickar jag då ansökan? Jag har nu förstått alltså att min pappa dog inte. Utan det var bara hans personnummer som dog. Och han fick då någonting som kallas för en ny kvalificerad skyddsidentitet. Så det är vad jag håller på med nu och då visar jag här hur långt jag har kommit i den här kampen. Den 11 juni så svarar Försvarsmakten på mina frågor. Och de skriver så här. Försvarsmakten kommer därefter inte att besvara fler frågor från dig inom ramen för detta ärende. Om du önskar en myndighetsprövning av handläggarbeskedet i ärendet får du återkomma med en sån begäran. Och det här handlar alltså om min pappas kvalificerade skyddsidentitet. Och det pratade jag om i förra avsnittet vad det innebär. Och vi ska titta närmare på det längre fram i det här avsnittet också. Och jag orkar inte läsa allt som Försvarsmakten skriver utan jag läser det viktigaste i deras svar. Den viktigaste punkten i det här svaret då som jag fick den. Vad sa jag nu för datum? 11 juni är punkt 7. Och här ska ni höra, det här är så sjukt så jag vet inte vad jag ska tro. Antingen lurar mig totalt eller så berättar om någon sanning. Och jag vet ju inte vilket, för alla lurar sig och alla ljuger. Så man vet ju idag inte vad som är sant eller vad som är påhittat. Men Försvarsmakten, högkvarteret, svarar på punkt 7. Försvarsmakten föreslår att du kontaktar socialnämnden i din hemkommun. Där kan du få hjälp och få svar på dina frågor och även bistå dig i övrigt. Socialnämnden i min hemkommun, det vill säga Ekerö kommun, de ska alltså kunna hjälpa mig och min döda eller levande pappa. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag skriver det här till socialnämnden i Ekerö kommun. Den 12 juni skriver jag så här till socialnämnden i Ekerö kommun. Jag vet inte ens en gång vad socialnämnden egentligen är.
Och jag vet inte riktigt vad de gör, men jag skriver så här. Skyddsidentitet. Hej, jag är Åsa Myrberg, boende i kommunen sedan 1986. Försvarsmakten högkvarteret i Stockholm har föreslagit att jag ska kontakta er gällande min pappa Dan Myrberg. Skulle bli oerhört tacksam om någon kunde ringa upp mig. Vänligen, Åsa Myrberg. Och Dag, det här skickade kvart i åtta den här 12 juni. För jag är inte frisk och jag har feber så jag har inte kunnat liksom orkat göra något. Men på kvällen skriver jag det här och dagen efter den 13 juni 2024 ringer upp en kvinna från socialnämnden i Ekerö kommun. Kvinnan är lika chockad som jag är och känner bara, vad handlar det här om? Och jag säger, jag vet inte, så jag, det är Försvarsmakten som har bett mig att kontakta er. Det här är helt fantastiskt, svarar kvinnan då och lovar att återkomma. Än har jag inte hört något, så jag vet inte vad det är som är så fantastiskt. Men jag har kollat nu vad socialnämnden har för uppgift i samhället. Och de har bland annat hand om skyddade identiteter i den kommun där de bor i. Och hon sa att de vet inte om den skyddade identiteten är för att skydda mig eller för att skydda min pappa. Men de har också hand om åldringsvård. Och vi har ju 3 demenssjukhus på Ekerö. Och då tänker jag, kan det vara så att min pappa fortfarande lever men är dement och sitter på något av de här vårdhemmen här på Ekerö kommun? Eller är det så att min pappa är begravd och de vet var han är begravd och de vet vad han har för personnummer och för namn? Jag vet inte, det här är helt otroligt. Men jag måste ju inse att antingen så försöker Försvarsmakten lura mig och kylra bort mig från sanningen. Eller så försöker de visa mig en väg. Och jag vet ju inte vilket. För jag får ju inte veta något. Men jag förstår idag att min pappa alltså har tvingats leva under skyddad, kvalificerad skyddad identitet. Och det är där det här då handlar om mig och min pappa. Jag skrev ett annat brev till Försvarsmakten. Det handlar om att Försvarsmakten nekar till att de har en avdelning som sköter kvalificerad skyddad identitet inom Försvarsmakten. Men jag har ju pratat med Försvarsmakten och de erkänner att de har en sån avdelning. Så att det här handlar om det då. De ljuger alltså om att de inte har det och jag vet att de har det. Jag orkar inte läsa det här heller, känner jag, för det här är så sinnessjukt och vansinnigt så jag vet inte vad jag ska säga. Men orkar ni så får ni läsa, här är första sidan och jag lägger ut andra sidan också. Och här är då andra sidan och de skrev ju att de inte skulle svara något mer och än har jag inte fått något svar. Men det här skickar 11 juni och jag lär ju inte få något svar på det heller. De har väl svarat det de kan svara, antar jag. Men ja, jag är liksom i chock när de har dragit in min egen hemkommun i det här. Och det konstiga är att min pappa har aldrig bott i Ekerö kommun. Så han har ju ingenting med Ekerö kommun att göra. Utan det är ju jag som bor här. Jag fattar ingenting. Jag har nu begärt myndighetsprövning i det här ärendet då. FM 2024-12796. Och jag påminner även om att jag önskar en gemensam myndighetsprövning gällande min pappa, Estonia-händelsen, Baltops, Baltstöd, utbildningsfilmerna gällande räddningsarbete vid Estonias förlisning från alla organisationsenheter under Försvarsmakten. Det här har jag tjatat om tidigare också. Att de väljer att skicka ut en organisationsenhet hela tiden. Och det verkar finnas mellan 50 och 100 organisationsenheter under Försvarsmakten. Så det blir väldigt mycket jobb hos kammarrätten. Så ingen vet någonting längre. Allt är bara en enda stor röra. Och det är väl själva meningen med en psykologisk operation, antar jag. Jag tror alltså idag att jag har blivit utsatt för en konspiration under halva tiden av mitt liv. En uppsåtlig konspiration utförd av svenska staten där de har fått mig att tro att min pappa är död.
vilket han då inte är, utan det är bara hans personnummer som dog. Jag undrar om det är någon i världen som har varit med om en sån här konspiration om sin egen pappa. Jag förstår ju att andra har föräldrar som jobbar inom underrättelseverksamhet och som man inte får veta om. Men hur många har blivit lurade att deras föräldrar har dött när de inte har dött? Jag undrar hur många vi är egentligen som har gått på eller som har blivit utsatta för ett sånt här fruktansvärt bedrägeri i 30 år. Idag vet jag ju nu att det är det här jag måste fokuseras på, min pappa och hans kvalificerade skyddsidentitet. Och då pratar vi om den här lagen igen, 2006:939. Och jag ska visa vad det står i paragraf 5. Paragraf 5, det handlar om beslutsmyndighet. Femte paragrafen. Beslut om kvalificerade skyddsidentiteter meddelas av den eller de myndigheter som regeringen bestämmer. Alltså de som är då beslutsmyndigheter. Och nu är det då det här jag har pratat med regeringskansliet om, Försvarsdepartementet. Vem är det som har beslutat att min pappa ska ha en kvalificerad skyddsidentitet? Och var kan jag ansöka om att få ta del av den här skyddsidentiteten om nu min pappa visar sig vara död idag? Jag googlar på kvalificerad skyddsidentitet och kommer till något som heter Säkerhets- och integritetsskyddsnämnden. Samtidigt så som jag har kontakt med Försvarsdepartementet på regeringskansliet. Och då vänder jag mig till, jag ringer till den här nämnden, men de har telefontid, så då väljer jag istället att skicka ett mejl. Och jag skickar det här mejlet. Och det här skickar jag då den 13 juni 2024. Hej, jag undrar om ni är en beslutsmyndighet som tar beslut om kvalificerade skyddsidentiteter. Min pappa, Dan Myrberg, fick en ny kvalificerad skyddsidentitet efter det att man låtsades att han hade omkommit i samband med Estonia-katastrofen år 1994. Min pappa var anställd av Sjöfartsverket och antagligen även hos Försvarsmakten. Om min pappa numera är död på riktigt kan jag som närmast anhörig till min pappa ansöka om att få ta del av vilken identitet min pappa fick efter det att man låtsas att han dog. Vart ska jag i så fall skicka den ansökan? Jag skulle vilja veta var min pappa finns begravd, för jag vill få hem honom till Sverige om han är begravd i annat land. Men det är svårt att hitta någon när man inte vet vad man ska leta efter. Och så Stockholm den 13 juni. Där skickar jag då till den här Säkerhets- och integritetsskyddsnämnden. Jag får det här svaret. Människan då, Viktor Wallén, han svarar 3 timmar senare den 13 juni 2024. Hej! Skyddsregistreringsdelegationen är ett beslutsorgan vid Säkerhets- och integritetsskyddsnämnden som beslutar i vilka fall kvalificerade skyddsidentiteter inom polisväsendet, polismyndigheten och säkerhetspolisen får användas. Beslut om kvalificerade skyddsidentiteter inom Försvarsmakten fattas däremot inte av delegationen, utan av en nämnd inom Försvarsmakten. Dina frågor bör därför ställas till dem. Och då har jag ju ställt frågan till Försvarsmakten. Och när jag ställer frågan i telefon så får jag prata med nämnden. Men enligt högkvarteret då, överbefälhavaren eller vem det är som sitter och skriver där, så låtsas de inte ha någon nämnd. Så det här hör ni själv, det är helt sjukt. Det finns en nämnd, men Försvarsmakten själv låtsas inte om att de vet om nämnden. Jag får då samtidigt ett telefonsamtal från regeringskansliet, Försvarsdepartementet och en tjej eller kvinna som heter Matilda. Jag får inte veta vad hon heter i efternamn. Hon berättar då att om min pappa kommer från Försvarsmakten så finns det en nämnd på Försvarsmakten som själva beslutar vilka som ska ha kvalificerad skyddsidentitet. Då ringer jag till Försvarsmakten igen och då erkänner Försvarsmakten att det finns en sån nämnd. Och jag får då en adress till nämnden.
Och de begär, säger att jag ska skicka in en mail och begära det jag begär. Jag skriver då den 13 juni 2004. 2024, förlåt. Hej, jag är Åsa Myrberg, dotter till Dan Myrberg som försvann i samband med den militära händelsen i Estonia-katastrofen år 1994. Min pappa fick i samband med denna händelse en ny kvalificerad identitet och tvingades därmed försvinna från oss, pappas familj. Jag ansöker om att få veta vilken kvalificerad skyddsidentitet min pappa fick. Jag ansöker för att få veta var i världen min pappa lever, om han fortfarande finns vid liv. Jag ansöker även att få veta var min pappa är begravd om det visar sig att han är död. Stockholm den 13 juni i rättvisans och sanningens år. Så nu har jag skickat det här till Försvarsmakten. Jag har också skickat ett liknande brev till Säpo. Jag kan visa mer vad jag har gjort. Jag skriver alltså samma sak till Säpo, Säkerhetspolisen. De har i sin tur skrivit att inte min pappa var anställd inom Säpo. Utan att jag ska vända mig till Sjöfartsverket. Och Sjöfartsverket vägrar ju svara. Och det ska vi också ta tag i. För Sjöfartsverket har nu fått en ny generaldirektör. Så han kommer få ett brev av mig i helgen här. Men Säpo skriver jag så här då att... Jag har tidigare haft kontakt med er för att försöka förstå om det var under Säpo pappa arbetade. Men enligt uppgift från er är det Sjöfartsverket jag ska kontakta. Sjöfartsverket svarar inte på någon av mina kontakter, varken på telefon eller på mail. På grund av att svenska staten, det vill säga även ni, alltså Säpo, har lurat mig under 3 decennier så vet jag inte om ni fortfarande lurar mig och att det egentligen är under Säkerhetspolisen min pappa arbetade. Och det är därför då jag skriver här även till dem. För jag vet ju ingenting, så att jag vänder mig till alla. Någon borde ju veta vem min pappa blev. Matilda på regeringskansliet, hon ringer upp mig än en gång. Och skriver att jag ska kontakta per mail även Försvarsdepartementet. Och då skickar jag till regeringskansliet, Försvarsdepartementet den 14 juni. Och här står en massa personliga uppgifter så jag lägger inte ut det i brevet. Men där berättar jag då att jag under 3 decennier under halva tiden av mitt liv blivit utsatt av en konspiration. Jag antar att det är en form av psykologisk operation av svenska staten. Svenska staten har uppsåtligt lurat mig under snart 30 år att min pappa omkom i samband med den här militära händelsen. Idag har jag förstått att det är en konspiration. Min pappa dog aldrig, det var bara pappas personnummer som dog, men inte min pappa som människa. Och då ansöker jag även här då för att veta vem han är. Så det är samma, det är på det sättet samma brev. Jag har nu skickat det till, då har jag nu skickat det här ansökan att få veta vem min pappa blev till regeringskansliet, till Försvarsmakten och till Säkerhetspolisen. Och jag förstår ju att någon vet ju vem han blev. Och frågan är om det är till och med min egen kommun som vet vem han blev och som kan tala om var han ligger begravd. Eller om han till och med lever som 94 år. Min pappas syster, alltså min faster, hon blev 93 år gammal och var väldigt dement när hon dog. Så jag tänker det kan ju också vara så att pappa lever men är dement, alltså sitter på ett dementboende. Tänk om det är så, till och med i Ekerö kommun. Eller så är han begravd någonstans som de i socialnämnden vet eftersom jag bor i Ekerö kommun. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Men ja, vad ska man göra? Antingen var det ett tecken jag fick från Försvarsmakten att jag skulle kontakta socialnämnden i Ekerö. Eller så är det, eller så lurar de mig en gång till. Men jag måste ju ta de tecken jag får så att jag hoppas att socialnämnden hör av sig. Jag har idag besökt en av våra kyrkogårdar här i Ekerö kommun. Men det är väldigt svårt att hitta någon när man inte vet vad man letar efter. Jag tänker också kontakta socialnämnden på måndag och fråga om man får åka och besöka demensboenden
och leta efter sin pappa som man inte vet vad han heter. Det här låter helt sinnessjuk, men vad ska man göra? Jag måste ju ta de små tecknena. Jag måste försöka tyda tecknena. Jag skrev till försvarsdepartementet bland annat att Försvarsmakten skriver så kryptiska svar åt mig. Så jag frågat om jag kan få låna en kryptograf. För jag fattar inte vad de skriver och jag fattar inte vad de säger. Så idag den 15 juni 2024 så letar jag efter min pappas kvalificerade skyddsidentitet. Jag letar efter honom antingen som levande eller som död. Och nu letar jag i min egen hemkommun. Så vi får se var det här leder. Tack för att ni tittade idag. Vi hörs vidare. Ha det så bra. Hej då.